inför plugget online. Det är geometri som gäller igen. Den här gången tänkte jag kika lite grann på hur man räknar ut omkrets och area på en halv cirkel. En annan film visar ju lite grann hur man räknar ut omkrets och area på en hel cirkel. Nu ska vi kika på en halv cirkel. Och det är lite smålurigt, så att det gäller att hänga med här nu. Om vi tittar då först på omkretsen på en halv cirkel, så kan man tänka att det är alltså hur långt är det runt den här romerska bågen, eller vad man ska kalla det. Så va? Och då har vi så här, formen för en hel cirkel. Då skulle vi göra som så att vi tog pi gånger diametern. Då får vi hur långt det är därifrån, och så får vi tänka oss att en hel cirkel runt så där, och då kommer vi tillbaka dit va? Om vi börjar räkna ut det, så skulle det vara 3,14 gånger diametern, som här återigen är 40 cm. Så. 3,14 gånger 40, det blir 125,6 cm va? Då är det runt en hel cirkel. Delar vi det på 2, då får vi den här biten va? Därifrån och dit. Så delar vi det där på 2. 125,6 delat på 2. Då får vi 62,8 cm. Va? Då är det alltså det måttet därifrån och dit. Då fattas det någon bit, för jag vill ju veta hela figurens omkrets. Men nu har därifrån och dit, så måste jag lägga till den här diametern för att komma tillbaka till startpunkten, eller hur? Sen måste jag plussa på, alltså 62,8 plus diametern som var 40, va? Då blir då omkretsen 102,8 cm. Va? Det är centimeter, det är ett avstånd runt den här figuren. Alltså först räkna ut en hel cirkels omkrets, dela på 2, då får vi den där bågen så, va? Och så får jag plussa på diametern på slutet. Lite krångligt faktiskt. Gäller att liksom ta lite lugnt så går det bra. Arean däremot, den är lätt. För då tänker jag ju så här. Om jag räknar ut arean, ytan på en hel cirkel, och så kapar jag den på mitten så delar med 2. Och då har jag ju ytan på en halv cirkel. Då. Och då arean på en hel cirkel, det var ju pi gånger r i kvadrat, eller r upphöjt till 2. Vilket betyder då pi gånger radien, jag kan skriva det också. Radien gånger radien så. Det var alltså 3,14 gånger radien, det var en halv diameter, som var 20 gånger 20, så. Och då fick vi 1256 kvadratcentimeter. Men det var en hel cirkel. En halv cirkel var ju hälften då. Alltså 1256 delat på 2, vilket då blir 628 kvadratcentimeter. Det är då för en halv cirkel. Så att arean räknar på en hel cirkel och delar på 2, så har du för en halv cirkel. Okay.